Jag kan knappt märka någon skillnad på min nya outfit. Det enda som är annorlunda är att jag har Tors hammare runt min hals. Ja. Det fan är slightly lower than your enemy. Slightly lower? Jag är slightly lower än alla. What the fuck? Deras inte var två AI som har gamespel. I'm going for the one. Jag drar ballista. Eller vet du vad? Jag gör en liten sneak move. Jag drar liksom bakom one. Ja, jag visste att han skulle gå hit. Nej, det är en raider bakom mig. Okej, Alvin, om du ser mig vid typ 1, kan du skjuta raiden? Vänta, jag håller på att ta ner en kille. Så. Vad sa du? Vid 1. Om ett tag. Du sköt mig. Sköt jag dig? Du sköt mig. Nu måste vi ju resta de här personerna. Ja, jag dog ju. För det är en samurai där nere som springer ut med attack boost. Ja, men jag tar hand om. Okej, kanske inte. Han tror han är något då. He don't know who he's messing with. Ah, någon resta mig. Ja, han springer och healar igen. Nu är jag fucked. Ja, nu är det dags att fly, va? Ja, det är det. Gå upp till ettan. Han är här. Vi ska få en revenge. Han puttade av mig. Han är så jävla weakling. Jesus Christ. Nils. Han puttade av mig vid stegen och jag dog. Nu tar vi honom. Du sitter så jävla legendariskt. Han vänder sig upp. Min karaktär bara, I thought I was dead. Jag har typ aldrig hört honom säga någonting. Aj. Den är så jävla nördig. Oh Jesus. Nils säger jag dog i ettan. Ja, jag har mina egna problem här. Det var night. Åh jävlar, jag ser dig. Men du kan ta honom. Yes. On the brink of death you arrive and kill. The motherfucker. Nu dock springer jag och healar. Bara spring upp. Nej, det är två skrivna fanen. De bara står där. Okej, då springer jag ner och tar den andra killen. Jag går och... ...dressar mig själv. Ja. Om någon hoppar på min huvud så blir jag ledsen. Han blev exekutad där borta. Du tror att du ska göra det där, va? But what you did not know is that you would not. Nej, alltså det där jävla ninja-helvetet. Så fort det kommer någon annan så bara sticker han därifrån. Okej, vänta, jag tar över tvåan. Okej, nice. Alltså, tror du... Alltså, vad är en plan här? Ja, nu har jag tagit över tvåan. Nej, gå inte in. Okej, nej, vi bara tar det. Om han inte kommer hit så liksom, vad fan ska jag göra? Vi börjar flagga någonstans. Vem är den här snubben? Ja, det där är bara en NPC. Okej. Vända. I will not wait! Weekend, motherfucker! Yes. You think we're gonna go through your trickery? Yes. Nu har jag inga stämmer, så... ja. Yes, han är där bakom mig. Ja, jag vet inte hur jag inte träffade några av de där skotten, men okej. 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 Okej, han healar såklart. Jag skulle ju typ resta den där killen där nere, men han respawnar ju. Så, ja. Ja, nu kommer det en kille här. Men vet du vad, jag bara respawnar mig själv så hjälper jag dig. Ja, tack. Ja. Au, okej. Okay. Nu gillar inte jag det här. Nu gillar inte jag det här. För den här jäveln har ju så jävla många kombos. Hur har jag ingen stämmer då?
Och hur har han, jävla, what the fuck? Hur har jag ingen stamina? Okej, okay, nej, nu dör jag. Nej. Jo. Backa. Nej. Okej, det där funkar. Han vet inte. Han breakar din stamina när han vet det. Doing his shit. When he be doing his shit. Fuck you! Nu kom. Jag nej, okej, nu springer vi till femma. Jag kan springa bakom den. Han är så jävla gladiator, han är cool, han kör en honorable duel. Sen kommer jag här. Okej, jag ska bara kolla på. Okej, du, jag tänkte att du skulle kasta ut honom. Ja, det var det jag tänkte också, men... Det är väl andra planer. Hur blockar han? Varför kan jag inte svänga som jag vill? Nej, jag kommer bli rättad, helvete. Vänta, fuck vad det där? Jag vet inte vad som hände. Aj! Nej, Grant kommer döda mig. Jag måste springa iväg och slåss mot ditt tåg. Nils. Ja, Nils. Jag kommer bakom. Jag är säker. Oh Jesus, nej, det är ninja killen. Okej, okay, han sticker här ifrån, för han är en jävla med. Jag kommer ut. Nils, han bakom mig. Jag dödar ena killen. Så jag dödar honom. Fan vad nice! Jag blev, vänta vad, jag blev... Fan, någon stoppade mig precis innan jag kunde klicka ut den. Okej, jag springer till sexan. Okej, nu är den här jävla ninja-fulingen här. Wow! Nope, det, jag glömde att det var inte våra snubbe den här gången. What the fuck? Okej, tack. Och så springer han iväg! Han är så fucking ful! Spring iväg så fort det börjar gå dåligt eller någon annan kommer. Vet du vad, nu har jag speed så du kan bara gå dödlig själv. Vet du vad, jag kommer vara där först. Alltså fuck den här killen. Det är den värsta jävla spelaren jag har sett. Jesus Christ. Alltså sluta bocka mig. Jag vet inte, jag är salty. Han har gjort mig salty. Okej. Nej. Han kommer in. Och så kommer han in. Han kommer in och dödar dig. Alltså, han är den fulaste människan jag sett. Och så kommer jag dö här. Nej, det gör du inte. Ja, det gör du. Den där jävla ninjan. Vad heter han? Vänta, dödade han mig? Han dödade dig. Nej, det var vikingen nu. Ja, men killkammen var på honom. Killer info, det var han som dödade mig. Det var han som dödade mig. Okej. Okay. Killer info och sånt var honom. Här igen. Nej, nu fan ska han dö. Nu jävlar i helvete ska han bli exterminerad från den här jorden. Fuck you. Döda honom och exekuta honom. Fuck. Ja, nu fick jag han på mig. Ja. Nils, bara spring efter honom. Han är död. Är du död? Han är död. Ja, han är död. Döda honom. No mercy, okej. Okay. Okej. Okay. Och så där är japanen, vänta. Han dödade mig. Och där dog jag. Okej, okay, kan man reporta honom? Var det liksom okej? Kan jag få leva? Ja, får. Åh, jag har min yxa nu. Nu kan jag döda honom på avstånd. Han springer iväg. Så fort jag kom bakifrån honom. Och nu springer han iväg igen. Han är inte lugnt, jag tar det här. Spring till sin leader, tror han är säker. No.
Du tror inte att jag springer efter någon annan än dig, va? That would be a mistake on your behalf. Ja, där dog jag. Jag dödade honom, det är lugnt. Oh Jesus Christ, jag dödade honom också. Au, de sköt mig med en ballista. Om det där var ninjan, så jag vet inte vad jag skulle göra. Nej, det var våran lag som dödade honom, som sköt mig. Okej, okay, coolt. Jag vet vad? Jag är glad för det. Jag joinar dig på 8. Sådär. Kom kring. Och så kommer han. Nej, det är lugnt. Han kommer springa iväg ändå för vi är 2. Han, vi behöver inte bli oss. Vi behöver inte bli oss. Vi behöver inte bli oss. Han står och dansar. Jag kan kanske vässa dig. Nej, de wrestlade varandra där. Så vet du vad? Jag bara springer för... Jag bara wrestlar mig själv. Ja. Och så går jag och tar ballistan. Hey, nej. Nej, nej. Oh Jesus Christ, oh nej. Oh nej, oh nej. Alltså, fuck Jesus Christ, nej! Okej, okay, ett skott till, ett skott till, ett skott till. Fuck. Han är så nära. Nu, bara spring in, bara ruscha. Vet du vart döda den där killen, det är mer värt. Nej, han är precis efter dig. Det är bra. Det är bra. Nu, ett slag. Oh Jesus. Nej, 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 nej. Och så fick ninja det. Ett skott från ballistan, okej. Okay. Ett skott från jag vill kasta en nixa på honom. Jag kastar en nixa på honom, Albin. Snälla. Spring. Jag ska se dem jaga efter mig. Varför? Nej, nej, det hörde de inte. Han är så låg. Ah, vänta, nej, dö, dö. Han är så låg. Jesus Christ. Ja, jag tryckte, nej. Jag tryckte. Jag vet, men när det är så många så ja. Bättre och du är en kombo så kan du inte göra någonting. Ja, jag har handlat. Alla får min... Där fick han honom. Okej, okay. Hyper Gryphon. Let's send him some shit. Okej, okay, jag sätter en stjärna på den. Bara sådär. Ja.